Ja, god förmiddag allesammans och väl mött till högmässa här i Lysekils kyrka. Idag är den heliga trefaldighetsdag och temat är Fader, Son och Helige Ande. Texterna, de hittar ni på sidan 1075 om ni vill följa med bättre i dem. Kollekten i söndag till arken, den blev 1210 kronor, tackas varmt för det. Och idag så blir det kollekt till akt i Svenska kyrkan. Och de säger så här att ungefär 300 miljoner människor är i behov av humanitär bistånd. Och 100 miljoner människor har tvingats på flykt utav olika orsaker, krig, hungersnöd, naturkatastrofer och vad det nu är. Om man ger en gåva till Svenska kyrkans akt så kan det göra skillnad. Man säger till exempel att en gåva på 180 kronor räcker till ett hygienpaket för människor som flytt från Ukraina. Man säger att vi lever ju under samma himmel och tillsammans får vi hjälpas åt att ge andra ett värdigt liv. Så det kollekten går alltså till akt Svenska kyrkan. På tisdag är ju nationaldagen och då har vi förbön för Sverige här i kyrkan mellan klockan 15 och 17. Så du är varmt välkommen att dela i förbön för Sverige. Annars är det mässa som vanligt på onsdag här klockan 18.30. Sommarmusik under hela juni eller juli. Det finns en affisch som visar vad det finns. Det kan få dem i kyrkan efteråt. Sen så vill man också meddela det att det ska ju bli New Wine-konferens i Vänersborg, Trollhättan. Då åker församlingen gemensamt härifrån. Om du vill vara med i detta, åka dit tillsammans, så får du tala med Linus eller Per-Arne Gustafsson i så fall. Det står väl mer om det på annonstavlan. Så är det också söndagsskola idag och den kommer börja då efter syndabekännelsen. Och Anna-Lena har hand om den, så då får ni följa med henne ut i församlingshemmet eller utsikten. Vi har fem tacksägelser här idag. De kommer efter predikan att uppläsas då. Sedan ska vi sjunga en ny psalm idag och då ska Gustav introducera den. Och så får vi öva på den nu i alla fall en vers. Ja, precis. Så jag sjunger före och så härmar ni. Vi kan få upp texten bara här. Precis, på den 918 är den, i den lilla orangea psalmboken. Om man har hjälpt av noter så har vi tre extra sådana man kan hämta om man har hjälpt av att läsa noter. Då låter den så här. Sjung med glädje till Guds ära. Sjung med glädje till Guds ära. Gud är kärlek, fred och rätt. Gud är kärlek, fred och rätt. Källa, mål för all vår kunskap. Källa, mål för all vår kunskap. Kraft till godhet utan gräns. Kraft till godhet utan gräns. Fira skaparen som räddar. Fira skaparen som räddar. Vår befriare och vän. Det blir lite högre tonart sen. Men, lite snabbare. Och lite snabbare. Ja. Men nu har ni fått känna på den. Den kommer sen inför nattvarden. Ja, jättefin psalm. Tack ska du ha. Då ska vi be för gudstjänsten. Kära himmelske far, vi tackar dig för att du har dragit oss samman hit till Lysekils kyrka denna förmiddag. Vi ber om att du utgjuter din heliga ande över oss alla så att vi tar emot allt det som du vill räcka åt oss. Hjälp oss också att räcka våra liv och lägga dem i dina händer.
Vi ber om helig ande kom över oss alla. I Jesu namn. Amen. Thank you.
Ska vi sjunga en till sång som är lite ny och ovan för oss, men vi får lära oss den ihop och vi får tillbe Gud som treenig med den här sången. Prisa Fader, Son och Ande, och vi får välkomna dig också nu Gud att komma och vara i det här rummet med allt vad du är och allt vad du har för oss Jesus. Så låt din vilja ske och hör vår lovsång här. Vi välkomnar dig. So
prisa dig för ditt majestät, Herre. Vi vill ge dig all ära idag, Gud. Vi vill ge dig all ära, Fader. Du som har skapat oss, som älskar oss. Vi vill ge dig all ära, Jesus, som har dött för vår skull, som har öppnat vägen till gemenskap med Gud. Vi vill prisa dig, helige Ande, du som är vår hjälpare, du som är här idag, Gud. Så kom med mer av dig. Hör vår lovsång och rör vid våra hjärtan, Herre. Sjunger vi upp, höjer dig. Vi upphöjer dig, treene Gud. Allt som i oss är nu sjunger ut i beundran av din härlighet. Gud, vi prisar högt ditt majestät. Vi upphöjer dig, treene Gud. Allt som Faderns och Sonens och den helige Andes namn, låt oss bedja.
Rena så Gud våra hjärtan och samveten, så att din son när han kommer till oss, han i våra hjärtan må finna en beredd boning. Genom samme din son Jesus Kristus vår Herre. Amen. Vem kan ge Gud något till Gud som han skulle behöva betala tillbaka? Vem kan ge något till Gud som han skulle behöva betala tillbaka? Så frågar Herren i Jobs bok, och så frågar sig Paulus idag i dagens epistel. Och vi som är här, vi får fråga oss detta idag. Vem av oss har gett Gud något som han måste betala tillbaka? Har Gud någon skuld till dig och mig? Naturligtvis inte. Kan vi ställa krav på Gud eller på livet? Naturligtvis inte. Naken föddes jag hit och naken ska jag lämna detta livet. Allt vad jag har och äger tillhör Gud och kommer från honom. Han är alla goda gåvors givare, står det. Och det är han som har gett oss allt, och han kan ställa villkor på oss. Ändå så finns det många som går här och har krav på Gud och anklagar honom, kanske inte öppet men i hemlighet. Du Gud, du skulle allt vara skyldig att ge mig det ena och det andra. Bättre föräldrar, bättre make eller maka, snällare barn, bättre lön, finare ägodelar, rikare släktingar, bättre hälsa. Man är missnöjd med så mycket i livet och till sist går det ut över Gud. Och så kommer det smygande bitterhet. Och till slut så kan det komma en av de svåraste synderna, och det är otacksamhet. Man blir krävande, otacksam och besvärlig. Kan man bli befriad från något sådant? Jo, genom att erkänna, genom att bekänna, att be om förlåtelse och hjälp. Otacksamheten var spikarna i Jesu händer på Golgata kors. Jesus fick dö på grund av detta också. Så allvarlig är den. Men ångrar du dig, bekänner, så står det att Herren fyller dig på nytt med sin nåd och börjar förvandla dig så smått. Och då kanske du slutar en dag som en förnöjsam människa. Och en förnöjsam människa är väldigt lätt att leva med. Och nattvarden är den injektion till själen som du och jag kan behöva för detta. Så låt oss tillsammans be och bekänna. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Herre, hör nu varje hjärtas tysta bekännelse. Jesu Guds sons blod renar från all synd. Detta litar jag på och vill ta emot förlåtelsen för Jesu Kristi skull. Till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag: dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Käre Fader i himmelen, vi tackar dig för syndernas förlåtelse genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen.
så kan barnen få följa med Anna-Lina till söndagsskolan och vi ska lyssna på dagens texter. Låt oss be. Treenige Gud, du är större än vad ord kan utsäga. Av dig och genom dig och till dig är allting. Vi prisar ditt namn. Dig, helige Gud, tillhör all ära. Amen. Dagens gammaltestamentliga läsning är hämtad från första Mosebokens 18 kapitel. Herren visade sig för Abraham i Mamres lund. Abraham satt i tältöppningen under den hetaste tiden på dagen. Han såg upp och fick se tre män stå där framför honom. Då reste han sig från sin plats i tältöppningen och skyndade emot dem och kastade sig till marken. Herre, sa han, visa mig den heden att du inte går förbi din tjänare. Låt mig hämta lite vatten så att ni får tvätta av era fötter. Sedan kan ni lägga er och vila er under ett träd så tar jag fram lite mat som ni kan styrka er med innan ni fortsätter. Nu när ni ändå kommit vägen förbi. De svarade, jag gör det. Abraham skyndade sig in i tältet till Sara och sa, fort, ta tre mått av det bästa mjölet och baka bröd. Sedan sprang Abraham bort till boskapen och tog en fin spädkalv och gav den till en tjänare som skyndade sig att anrätta den. Han tog tjockmjölk och sötmjölk och kalven som han låtit anrätta och satte fram åt den. Själv stod han bredvid dem under trädet medan de åt. Dagens episteltext är hämtad från Apostlagärningarnas 4 kapitel. När Petrus och Johannes häktats samlades de högste styresmännen samt de äldste och de skriftlärda i Jerusalem. Översteprästen Hannas var där, liksom Kajafas, Jonatas och Alexandros och alla av översteprästlings släkt. De lät föra fram apostlarna och frågade dem, genom vilken kraft eller i vems namn har ni gjort detta? Då fylldes Petrus av den heliga ande och svarade dem, ni äldste och folkets ledare, när ni idag ställer oss till svars för en välgärning gjort mot en sjuk och vill höra hur han blivit botad, då ska ni veta, ni alla och hela Israels folk, att det skedde genom Nazaren Jesu Kristi namn. Tack vare honom som ni korsfäste och som Gud har uppväckt från de döda står den här mannen frisk framför er. Jesus är stenen som föraktades av er husbyggare men blev till en hörnsten. Hos ingen annan finns frälsningen och ingenstans bland människor under himlen finns något annat namn som kan rädda oss. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
Öppna så ditt hjärta för Gud och hör denna dags heliga evangelium. Så skriver evangelisten Johannes i sitt 11:e kapitel. Betania låg inte långt från Jerusalem, ungefär en halvtimmes väg. Och många judar hade kommit ut till Marta och Maria för att trösta dem i sorgen över brodern. När Marta hörde att Jesus var på väg gick hon och mötte honom. Men Maria satt kvar hemma. Marta sa till Jesus: Herre, om du hade varit här hade min bror inte dött. Men jag vet ändå att Gud ska ge dig vad du än ber honom om. Jesus sa: Din bror kommer att uppstå. Marta svarade: Jag vet att han ska uppstå vid uppståndelsen på den sista dagen. Då sa Jesus till henne: Jag är uppståndelsen och livet. Den som tror på mig ska leva om han än dör. Och den som lever och tror på mig ska aldrig någonsin dö. Tror du detta? Hon svarade: Ja, Herre. Jag tror att du är Messias, Guds son. Han som skulle komma hit till världen. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Det är inte lätt att förstå Gud. Långt bortom rymder vida, skriver Augusta Lönnborg 1895 en psalm. Och denna söndag den vill försöka få oss att förstå att Gud är en Gud som vill komma oss väldigt, väldigt nära. Gud möter oss som fader, som son och som helig ande. Och den dagen du döptes, då togs du in i Guds familj, i faderns och sonens och den helige andes namn. Och det där gör Gud om och om och om igen. Och vi får be när det gäller oss och för andra. Öppna våra ögon, Herre, så vi ser detta och förstår det. Tar emot det. Man kan säga att den himmelske fadern har två sändningar. Och det visste faktiskt Moses en hel del om. Han skriver: En tillflykt är han urtidens Gud. Och här nere råder hans eviga armar i 5:e Mosebokens 33:e kapitel. En tillflykt är han urtidens Gud och här nere råder hans eviga armar. Men urtidens Gud är också nutidens Gud. Det är samma Gud och han sträcker ner sina två händer, sonen och den helige ande till oss. Och när han gör det och vi tar emot det, då börjar vi förstå att vi är faderns älskade barn. Paulus talar också om dessa två sändningar. Han säger i Galaterbrevet att när tiden var inne, då sände Gud sin son som föddes av en kvinna och född under lagen för att köpa de fria som stod under lagen så att vi kunde få barnens rätt. Barnens rätt, alltså barnens arv. Först sänder alltså fadern sin son till oss. I Johannes, första Johannesbrevet står det: Ingen har någonsin sett Gud. Den enfödde som själv är Gud och står faderns hjärta närmast, han har gjort honom känd. Så Jesus visste och vet alltid vad som finns i faderns hjärta. Och det kom han för att berätta för oss. Och man kan säga att hela Jesu liv är liksom ett bildspel om faderns kärlek. Och då sändes ju inte Jesus bara för att berätta det för oss. Utan han gjorde ju ting också. Han sände ju sig själv för att befria oss från makterna, från makter som gör oss blinda och som drar ner livet dit det inte ska.
Och då kan man se Jesus som Guds högra hand, som litar rätt på oss när vi står här nere. Och sen tar han den armen och drar oss och lyfter oss in i Faderns famn. Jesus gör oss till söner och döttrar, säger aposteln Paulus. Och sedan så sänder Fadern anden. Och den kan man se som Faderns vänstra hand. Anden kommer över oss och anden kommer in i våra hjärtan för att ge oss en personlig erfarenhet av Faderns kärlek. Och många är det på detta jordklot som följer Jesus just därför att de har mött Faderns kärlek på olika sätt här i livet. Anden ropar i oss, säger Paulus, Abba, Fader, eller Pappa, Far. Vi får säga Pappa till Gud. Och detta behöver vi lära oss att ropa inför allt det som kan drabba oss här i livet. Av olyckor och dödsfall och sorger och svårigheter. Eller av också av framgångar som kan göra oss väldigt egotrippade och själviska och självupptagna. Jesus själv ber så. I Johannes 11 kapitel, som vi läste en bit ur idag, handlar det om Lazarus som blir sjuk. Och det underliga är att när Jesus får höra detta så lägger inte han benen på ryggen och springer allt vad han kan hem till Betania och helar honom. Utan han rör sig inte ur fläcken. Han väntar i 2 dagar. Och under de 2 dagarna så dör Lazarus. Varför väntar Jesus i 2 dagar? Jo, han gjorde det för att bedja, för att be. Jesus drog sig ofta undan i bön. Han säger att han inte kan göra något om han inte får klartecken uppifrån, från Fadern. Och att vara stilla inför Fadern, det kanske är något som vi behöver också lära oss. Men ofta så blir det så här att nej, nu får det göras någonting rejält här nu. Och så grejar vi och ordnar och så blir allt fel. Men Jesus vågar vänta i 2 dagar. Jesus var inte lat. Han var inte feg. Men han väntade på svaret, på klartecken. Han ville höra Faderns röst. Jesus ber och han lär alla Guds barn att be. Och på söndagarna så ber vi den där bönen, vår Fader, må ditt rike komma, eller Fader vår, tillkommer ditt rike. Så var det Marta och Maria, Lazarus systrar, de bad också. Men de bad, Jesus kom till oss. Tänk om vi skulle be det lite oftare, detta. Jesus, kom till oss. Och så vänta och se vad som händer. Maria och Marta hade ju svårt nu. Och så som det var med dem så kan det ju också vara med oss då och då i livet. Vi kommer in i svårigheter. Och vi kan bli ledsna, väldigt ledsna. Svårigheter, problem, sorger. Allt känns så tungt och allt drar ner en. Vi sjunker ihop kanske och stänger till om oss, deppar. Och så undrar vi, var är Gud någonstans? Dagens evangelium i Johannes 11 kapitel finns just här för att hjälpa oss med det. Så gå gärna hem och läs till sin helhet efteråt. Syskonen Marta och Maria och Lazarus står det om att Jesus var mycket fäst vid dem.
Och vi finns ju med där också. Och kanske vågar du sätta in ditt eget namn. Till exempel, Jesus var mycket fäst vid. Satte du in ditt eget namn där nu? Ja, då tar vi om det igen då. Jesus är mycket fäst vid. Ja, det hörde jag. Det var ju alla era namn. För det är ju det som är en sanning. Och det är väldigt viktigt att vi lär känna Jesus. Och att han får lära känna oss. Också det som är mörkt och dåligt hos oss, vår synd och nöd. För Jesus jobb är ju att vara frälsare. Hans namn betyder ju det. Herren frälser. Och den som kommer, med honom, kommer till honom med det de behöver frälsas från, de känner han. Och om vi gjorde det så vet vi att vi inte är utlämnade när det svåra kommer. Och nu händer det som vi vet då, att Lazarus blir sjuk. Och man sände bud till Jesus. Och man sa bara så här: Herre, din vän är sjuk. Och vi säger ibland kanske på samma sätt: Herre, din vän är sjuk, din vän har det svårt, din vän är tyngd av problem. Vi sänder bud till Jesus och bär det fram i bön till honom. Vi bär fram den nöd som vännerna omkring oss råkar ut för. Har du lagt märke till en viktig sak? Marta och Maria säger inte till Jesus vad han ska göra. De ber honom inte att komma här och bota, utan bara lägger fram problemet för Jesus. Och sedan lämnar de vad som ska hända till Jesus själv och är stilla och vänta. På samma sätt får vi göra. Man får lyfta fram sin nöd. Den du har för dig själv eller för någon annan i närhet. Sen behöver du inte berätta om för Jesus vad han ska göra. Men jag tror att när jag har lyssnat på massor med böner under mitt liv, så har vi berättat för Jesus exakt vad han ska göra hela tiden. Men vi behöver inte göra det. Vi kan bara säga: så här är det, Jesus. Det var samma sätt när i Johannes andra kapitel, när det var bröllop i Kana i Galileen och vinet tog slut där. Vad säger Maria? Hon går till Jesus och säger: Jesus, de har inget vin. Inget mera. Och då säger Jesus väldigt konstigt: låt mig vara, kvinna, säger han. Men det är något annat. Men man behöver inte berätta för Jesus allt vad han ska göra, för han vet vad han ska göra. Det enda vi kan göra är att lämna det till honom. Så fadern sträcker ut sina två händer, sonen och den helige ande mot oss. Och genom Jesus vill fadern röra vid oss. Och detta berättar Jesaja om ett antal hundra år tidigare. Han skriver i 42 kapitlet: var inte rädd, jag är med dig. Var inte ängslig, jag är din Gud. Jag ger dig styrka och hjälper dig. Jag uppehåller dig med min rättfärdighets hand. Så Guds kärlek kan gripa tag i oss. Den drabbar oss och den kan vara väldigt svår att begripa sig på. Men David, som lärt oss sjunga: du omsluter mig på alla sidor. Han säger i samma vers att den kunskapen är alldeles för svår och underbar för mig. Den är för hög för mig. Jag kan inte begripa den. Men vi får alltså vända oss till Jesus som säger att jag är uppståndelsen och livet. Den som tror på mig ska leva om han än dör. Och den som lever och tror på mig ska aldrig någonsin dö. Döden är ju fasansfull och skrämmande och ofta helt obegriplig. Och den kan ge oss ångest och vanmakt när vi står inför det, och smärta, som det står om i vers 11 där. Men inför dödens härjningar så säger Jesus sitt maktord, och det är ordet: jag är. Jag är. Han står för det som är bestående då allting annat förgår. Jag är labil, men Jesus är stabil alltså.
Jag är uppståndelsen och livet, säger Jesus. Uppståndelsen. Jag är uppståndelsen, Marta. Jag ska inte bara uppväcka din bror, utan jag ska se till att han lever efteråt också. Och då säger Jesus till Marta: tror du detta? Tror du att även om en människa dör så ska hon få leva? Tror du att en människa som lever och dör och tror på Jesus aldrig någonsin ska dö? Att den kroppsliga döden inte är den verkliga döden? Och lägg märke då, och detta är väldigt viktigt, vad Marta svarar. Hon säger inte att hon tror på uppståndelsen, men hon säger att hon tror på Jesus. Jag tror att du är Messias, säger hon. Guds son, han som skulle komma hit i världen. Och hemligheten då med att en människa tror, det är ju den heliga ande. Martin Luther skriver: jag tror att jag inte kan tro, säger han. Men att jag tror beror på den heliga ande, att han har uppfyllt mig. Han har visat mig Jesus. Han har visat mig honom som jag som är. Jag är. Han har visat mig Jesus som är uppståndelsen och livet. Så. Fadern sträcker ut sina händer. Sonen och den heliga ande. Och han säger: jag uppehåller dig med min rättfärdighets högra hand. Och två verser längre fram står det hos Jesaja: jag är Herren din Gud, jag håller dig vid handen och säger: var inte rädd, jag hjälper dig. Lägg nu alltså märke till detta. Faderns högra hand, sonen, den fattar om mig och den uppehåller mig. Faderns vänstra arm, den heliga ande, vad gör den? Den fattar tag i din högra hand. Eller? Fattar tag i din högra hand. Och när faderns högra hand och faderns vänstra hand fattar om mig, vad händer då? Jo, jag får en himmelsk kram. En himmelsk kram. Fadern sluter mig till sitt hjärta, förstår du? Kyrkofadern Gregorius, som levde på 300-talet, han skriver så här: Gud bjuder upp till den trinitariska dansen. Faderns högra hand, sonen, fattar om min vänstra axel, och hans vänstra hand, anden, fattar tag i höger hand. Och vad är det, säger Gregorius, om inte inbjudan till dans? Eller som kyrkofadern Peter Halldorf från Bjärka-Särby säger på ett ställe: Gud är till sitt väsen gemenskap, en livfull, lekfull, längtansfull dans mellan Fadern, Sonen och Anden som pågår i evigheters evigheter. I denna sprudlande dans där Sonen, född av Fadern, sänder Anden som utgår från Fadern, frambringas skapelsen i ett hisnande kosmisk piruett och kröns med att Gud i ett anfall av hänförelse avbildar sig själv i sitt yppersta konstverk, människan. Och genom, om inte detta var nog, människan inbjuds till dans, och det är genom att delta i denna dans i förtroligheten och innerligheten mellan Fader, Son och Anden som du och jag blir oss själva. En tillflykt är han alltså, uttidens Gud, och här nere råder hans eviga armar. Tänk på detta du den här veckan. Amen. Låt oss stå upp och tillsammans bekänna vår kristna tro. Vi
Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Amen. Så har vi nya påminnelser om vår dödlighet, då följande medlemmar av vår församling har avlidit. Nämligen den 30 maj Sven Olof Ingmar Gillberg från Trastvägen 5, i en ålder av 76 år, 8 månader och 25 dagar. Och den 28 maj Gerd Birgit Hansson från Lyse Fiskebäck 144, i en ålder av 91 år, 2 månader och 20 dagar. Och den 1 juni Anna Margarete Kristensson, Kvarnberget 5, i en ålder av 96 år, 2 månader och 20 dagar. Och den 28 maj Evi Margareta Olofsson, Lasarettsgatan 5, i en ålder av 96 år, 4 månader och 12 dagar. Och den 24 maj Sven Bengt Georg Skarp från Järnvägsgatan 6, i en ålder av 93 år, 2 månader och 23 dagar. Herre, vi ber nu för alla som sörjer. Du är all tröst, Gud, och vi ber att du ska omsluta dem med din tröst och din närhet, och att de ska få lära känna sig burna utav dig, hur livet än gestaltar sig. Och låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Genom Jesus Kristus, vår frälsare. Amen. Just vid det här tillfället brukar ju några av förebedjarna komma och inbjuda till förbön här idag. Men nu var ju Anna-Lina som, hon är ute hos barnen. Men som sagt så är det förbön under nattvarden, och ta gärna det tillfället i akt att gå till förbön för något i livet, stort som smått, nära eller avlägset. Och då kommer det att finnas förbönstationer där och på den sidan. Så gå gärna dit och ta vara på det tillfället. Att bli omsluten av Faderns högra hand och hans vänstra hand.
upplyft era hjärtan till Gud. Låt oss tacka Herren, vår frälsare. Ja, sannerligen du ensam är värd vårt lov, allsmäktige Fader, helige Gud. Dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Du är en fader för oss människor. Du nämner oss alla vid namn och håller världen i dina händer. Ty därtill har du skapat oss och därför gav du oss livet, att vi skulle höra samman med dig och vara ditt folk på jorden. Därför vill vi med dina trogna till alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och till bedjande sjunga. Ja, Herre, vår Gud, vi lovar dig för din eviga makt och för din omsorg om oss. I kärlek har du gett oss din enda son som vår försonare och förebild. Sänd din heliga ande att helga dessa våra gåvor av bröd och vin och låt oss genom dem få del av Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sade: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör det till min åminnelse. Tack Jesus Kristus. Likaså tog han kalken, tackade och gav åt lärjungarna och sade: drick av den alla. Denna kalk är ditt nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker den, gör det till min åminnelse. Tack Jesus Kristus för att du är närvarande. Detta är trons mysterium. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi. Till dess du kommer åter i härlighet. Så firar vi, helige Fader, denna måltid av din sons död och uppståndelse och hans seger över synd och ondska och hans delaktighet i din makt och härlighet. I förtröstan på honom och i tro på dina löften kommer vi inför ditt ansikte och ber dig, du treenige Gud, Fader, Son och Ande. Vi lovar och prisar dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran. Endast du är helig. Den himmelska härskaran lovsjunger inför dig. Låt aldrig lovsången till dig tystna här på jorden. Fyll oss med din kraft så att vi utför dina verk. Och ge oss stor frimodighet och uthållighet. Herre, vi skäms över att vi behåller så mycket för oss själva och har så mycket inbillade behov. Befria oss från oss själva. Gör våra hjärtan brinnande i oss
så att vi inte motvilligt och trögt lyssnar till din kallelse utan med glädje tjänar dig. Du vill att alla människor ska bli frälsta och att din rättfärdighet ska nå till jordens ändar. Låt oss vänta stora ting av dig och visa oss vad vi kan göra för att påskynda din dags ankomst. Låt ett rike komma. Låt det komma till allt elände som vi ser på denna jord. Krig, svält, naturkatastrofer, kriminalitet, girighet, maktmissbruk, ovänskap, mindervärdeskänslor, jantelagar och skvaller och förtal. Ja, till allt elände, låt ett rike komma och förvandla det. Bli du allt i allt. Bli du allt i och för alla. Och för alla dessa som har burit fram sina böner i denna bönekorg, låt ett rike komma till alla dessa böner och förvandla du det till glädjens jubel och gemenskap och bönhörelse. Bli du allt och för alla här i Lysekil eller var vi kommer ifrån och överallt. Du endast du är värd att ta emot pris och ära och makt. Du som har skapat allting. I Jesu namn. Amen. Och så låt oss alla tillsammans förenas i den bön som Jesus själv lärde oss. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet i Kristi kropp. Så är vi fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er och dela den gärna med varann. Så välkomnas vi alla till paradisets måltid.
Gud i höjden,
Vi har tagit emot Jesus Kristus, hans kropp och blod, till läkedom till kropp, själ och ande. Han bevare oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och bedja. Himmelske Fader, behåll oss genom detta sakrament som grenar i det sanna vinträdet, din son. Låt oss i honom bära sådan frukt som behagar dig och ge oss del i det riket där han med dig och den helige ande lever och regerar i en gudom från evighet till evighet. Amen. Så låt oss stå upp och ta emot välsignelsen. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Så får vi gå.